6157, den verksamma mängden i milligram av ett läkemedel, följer formeln. Ska vi titta? Så ska vi skriva 25. Så. Plus 2x. Multiplicera med 0,98. Upphöjt till x. Så. Ah, 98 är det. Förlåt. 98, inte 9. Okej, 25 plus 2x multiplicerar 0,98. Okej, exit. Draw. Det går inte igen. Så zoom. Auto. Jag brukar använda den här auto. Så ser ni den här. Att den här toppar där. Den toppar där. Den kommer in. Den börjar gå ner. Den var nere och sen går upp och sen toppar den och sen går ner igen. För när blir det verksamma mängden maximalt och hur stor blir det? Så ska vi titta. G-solv igen. Den här gången vi tittar på max. Står det. Därför det högsta ju. Maximalt. Max F2. Så ser ni att det ska vara när. När x är 49, vad är x då? Tiden är 49 timmar. Och vad blir det? 61 milligram. Är det. Så 49 timmar och 61 milligram är det max. Hur stor blir det? 61 milligram. Och när? 49 timmar. Eller 49,5 timmar.